Se där, jag har hittat en coach. Och vem är det? Ja, men det är Johan Wallin, Göta Traneberg. Just det, och vi sitter på Ålandsfärjan hemåt efter en session på Åland där. Hur gick det? Ja du Pelle, det var ju kanske inte vad man trodde när säsongen drog igång. Mm. Men det var ju uppfriskande att möta på en fullsatt ishall. Det har vi inte gjort i Hockey 2 så mycket i år ju. Mm. Och givet att vi faktiskt spelade igår mot Mariehamn och i och med det blev klara för tvåan nästa år, så hade vi inte så mycket att spela för. Och de hade allt att spela för. Så vi förlorade idag. Men det var uppfriskande och annorlunda på många sätt faktiskt. Så att, men det var enda förlusten för i kvalserien. Ja, precis. Ja, men vi hade ju raka vinster då sen innan som gjorde att vi blev klara. Och alla som håller på med hockey vet ju hur det är att ställa upp ett lag på banan som faktiskt inte har något att spela för när motståndaren har allt att spela för. Mm. Så jag menar, det är ju ja, det är vad det är. Men, ja. Ja, men okej. Du, hur annars då säsongen? I och med att ni spelar kvalserien neråt så har det väl inte varit bara klackarna i taket? Nej, det är klart det inte har varit. Vi hade ju såklart högre mål än så. Mm. Du som har varit med länge vet ju att vi har ju varit snarare i andra änden av serien under ett par år. Va? Och det hade vi förhoppningar om att vara även i år. Mm. Men ja, maken till stolpe ut och utmaningar och all form av liksom oflyt och ostäm. Mm. Och haft tufft att ha en daglig verksamhet som har varit riktigt bra. Har väl grund och botten tagit oss till det läget vi är. Mm. Men det är också så här Pelle, att till syvende och sist så är det faktiskt som så att ett lag i det här fallet går ju upp, och det är ju Sollentuna, så all heder till dem och stort grattis. Och något lag skulle väl kanske åka ur, det blev inte vi. Så någonstans, ja men vi spelar i Hockey 2 nästa år igen, så när allt kommer omkring så får vi väl lägga det bakom oss och lära oss något av det då kanske. Men ja, är vi inte nöjda, det är vi inte såklart. Nej, och det var ett poäng ifrån att spela playoff istället. Ja, vi var ett poäng ifrån. Vi hade, vi vet hur det är, någon match där man tappar mot slutet. Hade vi bara vunnit den så hade det varit klart. Hade bara något lag vunnit mot något annat i slutet så hade det varit grönt. Och det är så nära är vi ifrån att spela playoff uppåt. Så åkte vi på det här. Men återigen, att hamna i ett tomrum och säsongen är kort. Och att få spela en kvalserie neråt, ja men över tid kanske man lär sig någonting. Så att jag tror att det är många spelare som har fått spela matcher som de inte hade fått annars. Mm. Och förhoppningsvis lär man sig något av det då. Så att ja, inget ont som inte har något gott med sig. Ben, säg någonting, vad är dina åsikter om det nya seriesystemet? Ja, klart bättre såklart med en rak serie. På ett sätt skönt att man slipper den här ingenmanslandet som fortsättningsserien var, som enligt mig också i mångt och mycket skrapade fram övergångar som var kortsiktiga för att spelare ville spela vidare och så här. Och det tror inte jag är positivt i förlängningen. Så att, nej men det här är väl ett bra sätt, absolut. Sen så kanske man ska hitta andra former för slutspel eller playout eller göra det så som man gör i högre serier. Men ett fall framåt, absolut. Okej. Men du, då är det väl, hur blir det med din egen roll här nu då framöver? Du har hållit på med hockey några år. Ja, men det stämmer. Jag har väl hållit på med hockey i 45 år mer eller mindre. Men framförallt i Göta Traneberg då, sen någonstans 2005 eller vad vi nu kom fram till. Då. Så att jag har varit med ett tag. Och ja, det är väl inte första gången Pelle som jag säger att nu är det slut. Men ja, så när vi sitter här och nu så var det sista matchen i båset i alla fall. Och ja, jag ska väl göra mitt för att hålla det också för alla andras skull. Så att jag får nog tacka för mig för sista gången. En era kan vara över, men man vet aldrig med hockeyfolk. Det har du helt rätt. Tack så mycket. Tack så. Matchen jag dömt i år. Mycket folk på läktaren, het match. Lite smågrinigt på isen. Två lag som ville kriga. Jätteroligt att döma.